En historisk dag, ja det kan man nog säga att det varit i riksdagen idag, där statsminister Ingvar Carlsson officiellt meddelade att Sverige den 1 juli lämnar in sin ansökan om medlemskap i EG. Jag är rädd för att mycket av det som är svenskt kommer att försvinna, att tyskarna köper upp alla våra landställen i skärgården och på Gotland och att falukorven inte finns kvar och sånt där. Det är väl mycket nackdelar med detta också. Vilka då? Ja, den sociala sidan, hela vår välfärd är väl ganska oklar i det sammanhanget. Det här är Alternativ för Sveriges frihetsturné. Vår rätt att vara herrar i eget hus. Det är därför vi talar så mycket om det här självklara som tyvärr inget riksdagsparti står för. Ta tillbaka makten. Sverige ut ur EU. Nigel Farages arbete visar på ett fantastiskt sätt hur en enda man kan åka ner till EU, inte för att bedriva faktisk politik egentligen, utan för att driva en fråga som är så mycket större. Den om nationell självständighet för britterna och den om ett brittiskt EU-träde. You have the charisma of a damp rag and the appearance of a low-grade bank clerk. And the question that I want to ask, the question that I want to ask, that we're all going to ask is, who are you? I'd never heard of you. Nobody in Europe had ever heard of you. I would like to ask you, President, who voted for you? Det är ett B-lag vi har gått med i. Ett riktigt B-lag som styrs av politiker som också tillhör B-laget, förutom Jean-Claude Juncker som själv är A-lagare. Stupfull på var och varannat möte. Så sent som förra veckan när man hade en minnesceremoni, jag tror det var i samband med folkmordet i Rwanda. Där höll han ju på att tuta eld på presidentfrun för att han var så full när han tog den här facklan att han började stappla omkring. Och var ju bara några millimeter från att sätta eld på presidentfrun innan de stoppade honom. Demokrati betyder folkstyre. Och eftersom det inte är det svenska folket som styr i Sverige så har vi ingen demokrati. Det är väldigt enkelt. Men nu blir det ändring på det. Och jag har en upplysning till Mona Sahlin och alla andra. Fredrik Reinfeldt och allt vad de heter. Det här med att det finns en svensk kultur, det är någonting ni kanske aldrig kommer att förstå. Men att det finns ett svenskt folk som gör anspråk på sitt eget land, det kommer ni att bli varse härmed och framöver. Vi kommer inte backa, vi kommer inte låta oss kuvas, vi kommer inte vara tysta. Vi är här för att stanna.